välkommen till oss på Folktandvården i Hageby. Vi söker just nu en ny klinikchef. Vill arbeta på en plats där det är högt i tak och god stämning, så kanske detta är något för dig. Här på Folktandvården Hageby finns det alltid någon man kan fråga om råd. Det här vi har också jourkliniken. Där kommer många tandläkare från andra kliniker. Här i tandhuset har vi möjlighet att träffa barn och familjer i en ny miljö. Vi träffar barnen redan vid 18 månaders ålder. Så även möjlighet att hjälpa barn vid tandvårdsrädsla. Det blir en lekfull och avslappnad miljö. Hej, jag heter Anna. Jag är tandhygienist. Jag har jobbat här sedan 1 december. Det är väldigt spännande. Ingen vardag är lik den andra. Och massor av goda kollegor. Jag är kliniksamordnare på Vikbolandet som är kopplat till Hagebykliniken. Några av oss arbetar på båda klinikerna som omväxling. Som jag till exempel, som kommer hit varannan måndag och vi har ett jättetrevligt samarbete. Vi har även en biträdande klinikchef som kommer handledas av dig. Välkommen med din ansökan.